Ja, då ska ni vara varmt välkomna till ett nytt avsnitt av På tal om Gud. Den här gången har jag med mig min kompis Daniel Jonsson Brask från Ludvika. Jansson till och med. Ja, från Ludvika. Yep. Vi får möjlighet att presentera lite grann sen. Och sen har vi med oss Sven-Gunnar Hultman, mannen, myten, legenden. Från Täby Pingstförsamling heter den inte, utan... Grimtorpskyrkan. Det är Pingstförsamling. Ja, Grimtorpskyrkan. Yes. Men ni kan väl börja med att lite kort bara presentera er själva. Ja, Daniel jobbar som präst i Svenska kyrkan sedan några år tillbaks. Jobbar framförallt med ungdomar och har jobbat som ungdomsledare ungefär 20 år innan dess i kyrkan. Ja. Och jag, Sven-Gunnar Hultman då, jag jobbar i Grimtorpskyrkan i Täby sedan ett år tillbaka. Tidigare har jag jobbat i Gävle pingstförsamling i cirka 25 år. Jag har varit pastor sedan 84, så det är en stund. Mm. Yes. Och idag så tänkte vi att vi skulle prata om profetian och profetians kraft. De av er som har följt debatten som jag, Sven-Gunnar och Daniel har haft i tidningen Dagen känner kanske till att vi har varit ute och utmanat det som jag skulle beskriva som gamla griniga gubbar som pekar med hela handen och uttalar domar över Sverige. Jag tänkte innan vi går in på just den aktuella profetian som vi har varit inne och debatterat kring, så ska vi diskutera lite, vad är en profetia? Jag vet inte, vad säger du Daniel? Profetia är ett tilltal från Gud som ska påverka världen på något sätt och kan påverka en individuell person eller alla runt omkring. Det är den korta svaret på det. Ja. Mm. Så Gunnar, vad säger du? Profetia, hur skulle du beskriva det? Jag vet inte om en god beskrivning som gjordes här väldigt kort. Det är, kortfattat är ju det att någon människa känner eller upplever att man får någonting från Gud som man ska förmedla vidare till någon eller till flera människor. Yes. Och när jag gick på Örebro Missionsskola så fick vi öva ibland på det här med att just lära oss att uppnås för profetiskt tilltal. Och så som vi gjorde där så var det att vi gick in i bön och frågade helt enkelt Gud, finns det någonting som du vill visa oss som vi ska dela med oss av till gruppen? Och det kunde vara bilder eller ingivelser. Det enda praktiska, alltså konkreta exemplet på någon form av profetia eller om det var ett visdomens ord som jag har fått en gång, det var när vi satt och diskuterade, vi gjorde ett bibelstudie, unga vuxna här i Borlänge, och då diskuterade vi vad det här med att samla skatter i himlen, vad det betyder. Och vi hade en lång diskussion om att alltså, så här, i himlen, alltså så här, kommer det vara ett klassamhälle, så kommer inte alla liksom leva i liksom harmoni och jämlikhet där. Och då bad vi över dem bibelverserna, varav jag kände ett starkt tilltal om att samla skatter i himlen handlar om att samla på relationer, att genom att vi presenterar och leder människor vi bryr oss om här på jorden till Gud, så tar vi med oss fler av de människor som betyder mycket för oss här inne i himlen, och att det är de skatter vi samlar när vi samlar skatter i himlen. Sen vet jag inte om det är ett profetiskt tilltal eller om ni skulle definiera det som ett visdomens ord eller så, men jag tänker mig att det är liksom en ingivelse som man känner en värme och en tilltro över att det här Gud vill säga mig eller oss någonting, och det ligger i linje med vad Bibeln undervisar. Mm. Det är inte så. Sven-Gunnar, Daniel. Kan ja, men det är väl helt okej, va? Alltså, så länge man behåller ödmjukheten inför det man upplever och tror och kommer fram till, så funkar det. Och sen får andra alltid pröva det som sägs. Och det säger Bibeln själv också, att vi ska alltid pröva. Vi ska inte förakta det på något sätt, utan pröva det och behålla det som är gott. Mm. Och då funkar det här väldigt väl. Ja. Kan ni berätta om de profetier ni har fått, som har ni fått bekräftat sen, att det här landade rätt? Mm. Daniel, börja. Jag hade ju en där jag både fått profetier till mig, men också att jag har fått ge till andra emellanåt. Och en väldigt tydlig gång, det var när jag var på en gudstjänst och bad och fick en bild som var väldigt tydlig. Och det var en väldigt knepig bild, för det var siffran 10 och färgen blå. Och jag kände, det här är jättekonstigt. Det finns liksom
det måste vara jag själv som bara inbillar mig. Mm-hmm. Så jag fortsatte be och kände ändå mer till att det här är någonting jag måste säga till den prästen som leder gudstjänsten. Och tänkte det här är ju helt galet, men det blev så starkt att jag måste gå dit. Så jag går fram till den här prästen och säger att ja, efter gudstjänsten var slut då. Så att ja, jag har fått någonting som jag tror det är jag själv som har inbillat mig, men det kan vara från Gud. Och det är två saker, och det är siffran 10 och färgen blå. Och den här prästen säger att det förklarar allting och börjar gråta. Jag vet fortfarande inte vad det var, och jag tror inte det är meningen att jag ska veta vad det var heller faktiskt, utan det var till den här personen just. Mm. Men det är väl en sån väldigt tydlig som jag fick. Ja. Mm. Så Gunnar. Jag kan berätta en som jag inte vågade frambära. Jag ska förklara sammanhanget. Det var på en gudstjänst i Gävle en gång i början av 90-talet. Så stod jag i talarstolen och då upplevde jag väldigt starkt att en kvinna, en ganska ung kvinna som var gift, som har haft svårt att få barn, hon hade inga barn, att hon var gravid. Jag upplevde det väldigt starkt. Jag kommer fortfarande ihåg, jag ser fortfarande framför mig henne när hon sitter nere i bänken. Hon var medlem i församlingen. Men jag sa aldrig någonting till henne. Men sen så uppenbarades det efter några månader att hon var gravid och utan själv ha vetat om det. Så det stämde ju, va? Mm. Men jag berättade aldrig det. Jag faktiskt så berättade jag det först för drygt ett år sedan för henne, den här grejen. Varför jag berättade inte då? Därför att det fanns ju en rädsla. Tänk om det var fel, va? Mm. Att man ingav en förhoppning som inte alls stämde. Mm. Och att göra det offentligt i gudstjänst medför naturligtvis stora risker. Då. Men det var faktiskt helt sant. Den här pojken lever fortfarande, han är snart 20 år nu. Va? Men det var ganska, det var en väldigt häftig upplevelse. Den var med mig länge. Men jag har faktiskt berättat det för henne nu, att så var det. Ja. Jag har för mig att det står bokstavlig, alltså ordagrant i om det är Korintsebrevet eller Romarbrevet, kommer jag inte ihåg, och du vet exakt vad det står, för du kan i princip hela Nya testamentet utan till, minns jag. Men att en profetia är bara från Gud ifall den är uppbygglig, inte ifall den är vad är det står exakt. Att en av de säkraste kontrollpunkterna är att det är till uppbyggnad. Det är inte till doms eller till liksom destruktivitet. Om det är från Gud. Minns du vilket bibelställe jag tänker på? Tittar på mig eller tittar ja, du på? Jag tittar på dig. Ja, jag ser inte honom. Så att, var du ute efter oss var första Korinther 14 någonstans. Att profetian är till för att den ska bygga upp. Va? Mm. Men det finns ju också en utmaning i profetian. Mm. Det är inte bara snälla saker som sägs. Men den varningen som finns är ju till för att människor ska vända om. Och liksom hitta den rätta vägen. Då, va? Så det finns ju alltid liksom en positiv utväg i en profetia. Mm. Det är väldigt viktigt att komma ihåg. Även om man tittar på det gamla testamentet är det ju så. Även när det finns varningar och starka domsprofetier så finns det ju alltid att förr eller senare så kommer det att om ni vänder om så kommer det gå väl för er. Mm. Så att för Gud, det är ju yttersta. Gud vill ju att det ska gå väl och att man ska hitta en väg till ett rätt liv då. Ja. Yeah. Mm. Och sen om vi sätter profetians gåva i sitt sammanhang. Vi brukar prata om, förr pratade man om 8 nådegåvor, nu pratar man om 9 nådegåvor. Jag tänker ifall vi bara lite snabbt skulle nämna dem. Jag vet inte om Daniel eller Sven Gunnar känner sig manat. Ja, Daniel pekar på dig som Gunnar. Jajamän. Man ska kunna om utan till, jag vill inte säkert komma rätt. Men alltså det finns ju olika uppdelningar på nådegåvorna. Dels första gången blev 12 då, som de här klassiska nådegåvorna då. Som uppräknas där, bland annat profetia, tungotal, helandesgåvor och så vidare. Men så finns det, man kan ju vidga det här begreppet och att det gäller flera, då kan man nämna kanske på 28-30, om man tar in barmhärtighetens gåva och givandens gåva och konstnärlighetens gåva och så vidare. Så det finns ett ganska rikt smörgåsbord att uttrycka sig utav gåvor som Gud ger ju den helige ande till den som söker det. Mm. Ändå, de tre som
oftast i media och sociala medier och pressen uppmärksammas, det är ju helandets gåva, profetians gåva och kraftgärningarnas gåva. De brukar inte manifesteras så ofta, men just profetian och helandets gåva hör vi ju vittnesbörd om ibland. Men jag tänkte... Tungotal om man ska... Det är så naturligt inom pingströrelsen. Ja, men om man tar media ja. Och tittar på, ska man titta på skräckfilmer och liknande, så är det ju det första tecknet på att någonting är fel. Ja. Tyvärr. Ja. Så det blir ju en sån del också i det hela. Att det... De karismatiska gåvorna, vilken roll har de i era respektive sammanhang? Mm. Om vi börjar med Daniel. Ja. Alltså det finns inom Svenska kyrkan, alla gåvor finns där också. Sen varierar det jättemycket beroende på vilken församling man är i, hur mycket de utnyttjas och eller används. Ja. Tar man oasrörelsen så är de väldigt starka. Det är en av grupperna, som finns det många församlingar också som använder dem. Tungotalet är oftast att du går in på kammaren och ber i tungor. Okay. Alltså det är sällan du har det här bönebruset i Svenska kyrkan. Utan mer att man... Nej, du ber för dig själv eller du ber tyst i tungor. Mm. Profetisk gåva finns. Men ofta också att den hamnar inte i själva gudstjänsten. Oftast är gudstjänsten ganska låst i sin form och sen kommer gåvorna efteråt. Okay. Mm. Men det finns också där man har bönestationer där vi ber för helande, vi ber för allt annat. Och där man också har på läger där man kan ha tungotal och mer öppet också. Och just, man har en sån bejakande inställning inom Svenska kyrkan ändå? Inom vissa delar av Svenska kyrkan. Okay. Inte alla delar. Det finns en skillnad. Är jag förbundsfull ifall jag tror att det är inom EFS-delen snarare än inom högkyrkliga delen? Ja. Ja. Det skulle jag säga att det är förbundsfull. Ja, det är Men det finns, ja, inom EFS finns det ju mycket, men det finns också inom högkyrkligheten. Mm. Alltså där du har den här, att du bejakar de andliga gåvorna på olika sätt. Mm. Men att man ändå försöker få in dem i en gudstjänstform. Ja. Då. Mycket lovsång. Alltså har du just oasrörelsen har jag en blandning av det mesta. Ja. Och de har ju vuxit ganska mycket och växer hela tiden inom Svenska kyrka. Ja, det är Berit och Hans och de där. Jajamän. Ja. Så det är väl en del. Men, ja. Det är lite spännande. Jag har ju suttit i kyrkomötet och i stiftet och sådär. Ja. Och där är det väl kanske inte så som du beskriver. Så att man får olika bilder av Svenska kyrkan. Ja. Svenska kyrkan är ju en organisation som är väldigt knepigt uppbyggd. Ja. För vi har ju både väldigt många aktivt kristna. Och vi har även ett medlemsantal där man kan bli ett medlem antingen för att du föddes in i kyrkan tidigare innan 96. Eller för att du döptes som barn och egentligen så har du själv inte någon aktiv tro. Men du är ändå medlem i kyrkan. Mm. Och det gör ju att de som är med i kyrkomöte och liknande, folk som har röstats in där, kan vara någon som bara är med i ett politiskt parti. Mm. Eller personer som är djupt kristna. Mm. Och båda grupperna finns tydligt. Mm. Mm. Och det gör att det ibland kan finnas en rädsla också i kyrkan för att tala om tungotal, tala om det. Just för att du har de här så kanske absolut inte håller med om att det finns. Mm. Sven Gunnar, du har varit pingstpastor i 25 år? Ja, lite till. 30 snart kanske du nu. Ja, drygt 30. Drygt 30 år, ja. Har du börjat tidigt? Nej, jag var 24 år när jag började pastor. Okej, okay. Ja. Det betyder att du är gammal naturligtvis. Äldre. Ja. Men då har du funnits med väldigt länge inom liksom den karismatiska rörelsens krona i Sverige så att säga. Ja. Jo, det är klart. Det varierar naturligtvis uttrycket för det. Hur tydligt det är. Det är klart, det är inte lika tydligt i gudstjänster idag som det var när jag växte upp. Det var mer liksom högljutt generellt i gudstjänsten och mera profetia och tungotal på olika sätt. Så att, men det är självklart det finns fortfarande kvar, det finns en hög tro på det, att det är något som är viktigt för en kristen att få del av andliga gåvor och då att äga tungotalet som ett bönespråk då, för att kommunicera med Gud. Då. Så att det lever i allra högsta grad. Ja.
Så att du skulle säga att eller båda ni skulle hävda att alla nådegåvorna är i funktion idag som ett naturligt inslag i den gudstjänstfirande församlingen? Ja. Ja? Ja, absolut att det lever. Finns det någon skillnad mellan svensk kyrklig tradition och pentekostal tradition annars om hur man relaterar till de här gåvorna? För ni låter ganska överens. Ja, så tar man, vad jag har förstått så är tungotalet mer tydligt i pingstkyrkan än vad det är i svenska kyrkan. I svenska kyrkan är det en del av alla andra gåvor. Mm. Och egentligen inte någonting som är, nej men du får en gåva. Och sen kan du få den, du kan bli av med den, du kan få tillbaka den så att den används när Gud tycker att nu behöver du ha den här gåvan. Mm. Och tungotalet i andedopet är egentligen inte så viktigt. Utan det kan vara att du får någon helt annan gåva. Men jag vet inte om jag har helt fel, Sven Gunnar. Nej, men det är klart, i pingst har det ju funnits en, och kanske delvis finns fortfarande diskussion om tungotalet är tecknet på andens dop, så alltså man får del av den heliga ande. Man förebild från Nya Testamentet, man la händerna på människor som kom till tro och bad för dem och så fick de den heliga ande. Och att då själva tungotalet är liksom det första tydliga tecknet. Ja. Det har funnits en diskussion inom pingst fram och tillbaka, men jag säger som jag brukar svara som en man som var den som heter Seymour. Han var den som var pastor i den församling på Sosa Cirkel och sen där pingst började 1906. Och han sa att det viktigaste tecknet på andens dop är att kärleken ökar. Mm. Och det är viktigast liksom att kärleken till människor, kärleken till Gud bara ökar. Att han blir varmare kristen helt enkelt och vill leva ut det budskapet. Och, men sen kommer livet visa vilka gåvor som är tydligast och riktigast i ens liv. Mm. Ja. Vi är väldigt mycket överens. Ja, vi är väldigt mycket överens. Och någonting som vi alla tre också har varit överens om, det är en profetia som har setts av väldigt många den senaste månaden av en evangelist som heter Lars Enorsson. Som säger sig ha fått en profetia av Gud över Sverige. Om att om inte svensk kristenhet som kollektiv omvänder sig och ödmjukar sig inför Jimmie Åkesson och Sverigedemokraterna. Och ber Sverigedemokraterna om förlåtelse så kommer Gud låta Ryssland invadera Sverige, alternativt, eller om det hängde ihop, det var lite oklart när man såg hans profetia, göra Sverige till ett sharia-kalifat. Så antingen så menar han att Ryssland kommer invadera oss och göra oss till ett sharia-kalifat, eller så är det ena eller andra. Och den här profetian stödjer han då på ett uttalande från Håkan Juholt från i höstas. Där Håkan sa att valet 2018 kan bli det sista helt demokratiska valet på grund av en professionalisering av politiken. Alltså att det som kommer efter demokratin är en teknokrati och en meritokrati och en aristokrati. Det Håkan Juholt pratar om är alltså då folkrörelsernas död. En diskussion som har pågått inom vad ska man kalla för arbetarrörelsen ända sedan alliansen vann valet igen 2010 på grund av att som kollektiv, jag är ju del av arbetarrörelsen också utöver frikyrkan, och som kollektiv uppfattade en del av oss det lite grann så här när alliansen vann 2006, det kanske inte är så illa, för det här innebär att folk, att liksom så här, vi kommer skärpa till oss och vi kommer få tillflöde igen. Alltså att så här, det här är arbetarrörelsens stora revival. Nu kommer vi att organisera oss och nu kommer liksom a new dawn is rising. Och sen kom valet 2010 där Sverigedemokraterna istället kom in i riksdagen och alliansen vann igen. Mm. Och då liksom påbörjades den här diskussionen om så här, vad är det som händer? Varför blir vi inte fler? Varför bryr sig inte folk? Har Sverige förändrats i grunden? Vad kommer att komma nu? Och den diskussionen har sedan pågått sedan dess och Håkan Juholt kommenterade den i höstas. Men Lars Enarsson har då tolkat det som en bekräftelse på att
islamismen kommer att ta över mer eller mindre. Och jag tänkte att jag ska läsa upp våran debattartikel för de som inte har läst den. Så att ni vet lite mer vad det är vi pratar om sen här framöver. Då ska vi se. Här. Förakta inte profetian, men pröva det noga. Det var Sven Gunnar som satte rubriken, tror jag. Eller om det var Frida Park. Jag vet inte. Men det var en bra rubrik. Förakta inte profetian, men pröva det noga. Den som vill stå upp som en profet bör vara noga med fakta. Det är viktigt att be för människor i Sverige. Vi är kallade att be för alla människor. I första Timoteusbrevet, kapitel 2, vers 1, säger först och främst uppmanar jag till bön och åkallan, till förbön och tacksägelse för alla människor. Olika kulturer, kristna som andra, uppstår när flera tror och gör lika. Strävan efter att Sverige ska vara ett land där människor vill leva som kristna och därmed skapa en kristen kultur är avhängigt på hur många som vill tro. Idag är Sverige ett senmodernt, postkristet, sekulärt land med en starkt kristen historia och med många nutida kulturkristna inslag. Hur kristet det blir i framtiden beror enbart om människor kommer till tro på Jesus Kristus och vill leva ett liv i hans efterföljd. Vi tror inte att sättet som Lars Enosson arbetar på leder till att fler människor kommer till tro i Sverige. Det riskerar istället att leda till förakt för profetian, då Lars YouTube-inslag bygger på rena felaktigheter. Men utifrån, släck inte anden, förakta inte profetior, men pröva allt. Behåll det goda och håll er borta från all slags ont. Från första Thessalonikerbrevet kapitel 5, verserna 19-21, vill vi nu pröva hans profetia. En av de felaktigheter vi noterar är utfästelsen om att Sverige skulle vara en mönsterstat för en antikristlig version. Ett sådant försanthållande bygger på djup okunskap, då det räcker med att ta en titt på Amnestys topplista över diktaturer, såsom Nordkorea, Eritrea, Burma, Saudiarabien, Sudan och Uzbekistan, för att finna exempel som bättre passar in på den här beskrivningen. Som stöd för sin tolkning tar Enersson ett citat från socialdemokraten Håkan Juholt. Demokratin i Sverige är på utdöende, och det som kommer istället är antingen en teknokrati eller också en diktatur. Detta tolkar Enersson som en så stark bekräftelse på sin profetia att han nämner den vid flera tillfällen och utifrån den även varnar för att valet 2018 riskerar bli det sista demokratiska valet i Sverige innan en sovjetliknande diktatur införs under antingen Ryssland eller Sharia-kalifatet. Två motpoler som Sverigedemokraterna annars brukar sätta upp där det föredrar den förra före den andra. Men då vi med anledning av denna artikel kontaktar Håkan Juholt för att ta del av hans avsikt med formuleringen svarar han oss att jag har konstaterat att hotet mot vår demokrati inte behöver vara en våldsam diktatur. Demokratin kan gå förlorad på annat sätt om den inte försvaras och fylls på med nytt innehåll varje dag och av varje ny generation. Vår demokrati bygger på ideologier och värderingar och i stor utsträckning aktiva folkrörelser. Detta är alltså en kommentar till det samtal som pågått inom arbetarrörelsen de senaste 10 åren. Där olika röster, inte minst de båda S-märkta tidningarna Tiden och Katalys, försökt formulera frågor kring den nya verkligheten som möter folkrörelserna i takt med en ökad professionalisering av politiken. Det är en konsekvens av kollektivets tillbakagång till förmån för individen och de mer löst sammanhållna kampanjnätverken utan folkrörelsernas traditionella demokratiska struktur. Hur Lars Enarsson får detta till en bekräftelse på hans profetias autenticitet samtidigt som hela socialdemokratin anses vara ett verktyg i händerna på antikrist förstår vi inte. Han hävdar även felaktigt att SD har störst död bland Sveriges väljare och att Gud är vred över svensk kristenhet för att inte ta in något som till sig. Enarsson avrundar med en uppmaning till bön för att SD ska bli största regeringsbildande partiet med Jim Åkesson som statsminister för att stoppa de antikristliga socialisterna i regeringen.
Detta helt utan reflektion över att den enda partiledaren som öppet deklarerar sin kristna tro och övertygelse då frågan ställs är Miljöpartiets Gustav Fridolin, ledaren för ett av de två regeringsbärande partierna, medan Jimmie Åkesson är en uttalad agnostiker. Avslutningsvis så vill vi understryka att den som vill stå upp som en profet också bör vara noga med fakta. Och sen är den undertecknad av mig, Pio, och Daniel och Sven Gunnar. Yes. Men Sven Gunnar, du har ju varit ute och följt upp hur debatten har gått lite grann i sociala medier. Och bland annat sett indikationer på där Lars menar att han har varit på ett möte med Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna, ett gemensamt möte då, för att prata vidare om det här. Ja, jag såg en sån notering på Facebook som har lagt ut att Lars har berättat på att han har träffat riksdagsledamöter från KD och SD. Mm. Och det att mötet har gått väldigt bra. Och då valde vi att kolla upp det. Det var ju så anmärkningsvärt att KD skulle ha valt någonting sådant. Så vi kollade upp det med en riksdagsledamot och även partisekreteraren i KD. Och de avfärdade detta. Och partisekreteraren skulle till och med då varna för Lars inför riksdagsledamöterna från KD då. När hon såg de länkar som vi hade skickat med och vad han har sagt då, och uttryckt sig då. Och det förstår man ju dels på det sättet han uttrycker sig och formulerar sig, men också att han så tydligt då ställer upp för SD, så klart att KD får kalla fötter i det läget då. Men jag har inte kunnat verifiera det här uppgiften på något mer sätt att Lars själv har uttryckt det så att jag har sett, utan det är en andrahandsuppgift då. Men det skulle alltså inte vara sant i alla fall att han har träffat, inte på något möte som var officiellt på något fall. Ja. Det är inget nytt fenomen det här, utan den här tanken om Jimmie Åkesson som en messiasfigur och en profet av gammaltestamentligt snitt, den har ju börjat bli ett naturligt inslag liksom i den politiska vardagen för oss som rör oss i mer konservativa frikyrkliga kretsar. Och du, Sven Gunnar, har tillsammans med Stefan Svärd väldigt tidigt varit ute och markerat mot det här. Vad var det som gjorde att du och Stefan kände att ni måste reagera? Jag tror ni samlade på er 120 pastorer. Nej, 380 var det slutet. 380. som skrev under en sån artikel, och det var några år sedan då. Det var väl strax efter förra valet, om jag minns rätt nu, som vi skrev den artikeln då. Och det var ju framförallt vår reaktion på artikeln och hur vissa kristna då började liksom bejaka den typen av flyktingpolitik och synsätt då. Som vi upplevde inte stämde liksom med vad Bibeln uttryckte sig om migration och främlingen som kom till ett nytt land och så. Och det var Trinotten som skrev under det. Jag har ju sett en hel del reaktioner på det. Många har varit irriterande över att det var så pass många som skrev under och så vidare. Va? Mm. Så att, och det var ju före den stora flyktingvågen då. Sen förändras ju debatten totalt efter det. Men i det läget kändes det väldigt rätt att göra den här markeringen då. Men jag har sett att den här Lars har nämnt det där med 380, den där siffran i någon video. Så att jag vet att den där siffran snurrar runt i de här kretsarna. Man är väldigt irriterad över att det var så många pingstpastorer som skrev under. Och även andra pastorer var det också. Det var inte bara pingstpastorer, utan det var en hel del andra som skrev under. Ja. I den här miljön så har de ett slagord. Sverige är ett kristet land och ska så förbli. Och det utmanar vi lite grann också nu i den här debattartikeln. Att ett kristet land uppstår genom att människor som bor i landet är kristna och följer Jesus. Det är ingenting som ett sekulärt politiskt parti kan lägga en motion i riksdagen om. Sen vet jag inte, du som kommer från en statskyrka, hur du tänker kring... För detta statskyrka. Ja, precis. Hur du tänker kring det? Det är sedan 2000. Ja. Men vi har ju kvar de politiska partierna ja. Hos oss. Och den
där har ju också Sverigedemokraterna varit väldigt aktiva. Det var ju de och Socialdemokraterna nu som i valet skickade... Ja, Sverigedemokraterna skickade och höll ut sossarna från riksdagen, eller från kyrkan, och sossarna skrev att håll ut Sverigedemokraterna från kyrkan. Det är ändå ganska skönt, för att i kyrkovalet 2013 så hade sossarna i Tierp sloganen håll de troende borta från kyrkan, så jag är lite mer nöjd med den slogan de valde den här gången. Så att... Och sen måste jag säga att vi gjorde intervjuer med de tre lokala i Ludvika. Och det var Socialdemokraterna, det var Kyrklig Samverkan i Ludvika församling som var opolitiska. Det var oss, helt enkelt. Ja, typ. Och sen var det då Sverigedemokraterna. Och jag skulle säga att det var kristna från alla tre grupperna. Och så där kändes det väldigt skönt. Så att det var... Men det är en skillnad, alltså du har ju även här att det är ett sätt att få makt på. Att komma in och få betalt som politiker i kyrkan istället. Det är en helt annan debatt att komma in på hur svenska kyrkan. Jag var inne i den för någon vecka sedan att samma politiker som förväntar sig och röstar fram om att de ska höga arvoden för att vara med och styra över kyrkan aldrig skulle drömma om att motionera om i sina egna partier om att de ska ha arvoden för att gå på styrelsemöten där. Så att uppenbarligen finns det någon typ av skillnad där i hur man ser på sina respektive förtroendeuppdrag. Ja. Men för att återgå till den här miljön som jag lite raljant brukar referera till som Sverigevänner med Ä. Alltså en konservativ rörelse inom frikyrkan framför allt, men även inom svenska kyrkan. Med en, alltså så här, grejen att jag anser att de är liberalteologer, för att de läser ju Bibeln på ungefär samma sätt som liberalteologer gör, samtidigt som de har en politisk konservativ orientering, vilket gör det för mig lite svårt att veta hur jag ska relatera till dem och gå dialog med dem. Eftersom på vissa områden är de väldigt konservativa, samtidigt så går det inte att liksom ha ett exegetiskt samtal med dem, för att de rycker liksom någon vers här och där utefter hur det passar. Alltså de ägnar sig oftast åt eisegetik, som det kallas för, när man har en linje som man vill hitta stöd till och sen plockar de bibelverser som stödjer den. Men Sven-Gunnar, när du träffar församlingsmedlemmar som liksom bär på den här liksom konstantinska drömmen, som man kanske skulle kunna kalla den för, hur går du i samtal då? Eller hur väljer du att inleda? Jag tycker väl inte att den är så lika stark idag. Det fanns ju, om man går tillbaka i mitt liv, alltså tidigare, så i Pingst så fanns det ju ganska starkt liksom att Sverige skulle vara ett kristet land, och det bygger ju naturligtvis på detta att Sverige har varit ett land som varit en slags enhetskultur där den lutherska läran, svenska kyrkan, har totalt dominerat då. Men Pingst står ju för någonting som har brutit sig ur från den miljön, men ändå velat vara så att människor ska tro på Gud, va? Att det ska finnas, vi var ju inför en gång tiden med att försöka få till en namninsamling som var väldigt, väldigt stor för att kristendomskunskapen skulle vilja vara i skolan. För att man ska ge den här grunden. Men nu har ju utvecklingen gått så att nu är ju inte länder ett land på det sättet man kan kalla kristet. Därför att de allra flesta människor lever inte kristet i det här landet. Man har inte en kristen kultur i sin vardag. Man har inte en rutin att gå på gudstjänst. Eller man bekymrar sig väldigt lite om att jul är för kristet födelse eller att påsk är för att Jesus dog och uppstod. Utan man tänker helt andra saker när man tänker jul och påsk. Så det finns inte, och det går inte att tala på det sättet. Nej. Det är helt omöjligt att tala på det sättet. Utan man måste säga så att alltså den som vill tro på Jesus Kristus, när den möter andra människor som tror likadant och det blir en allt större grupp, så skapar man då en gemensam kultur. Man gör gemensamma saker i kyrkan, i gudstjänstlivet, och på så sätt så skapas kulturer, skapas nya mönster i samhället. Det går inte att lagstifta fram eller förbjuda andra religioner och så vidare. Det funkar inte på det sättet, utan kristen tror jag alltid handlat på att ha fri vilja och vill följa. Och våran lärjunge, då är den kristna tro som allra bäst. Men den är alltså allra sämst när den
påbjuden uppifrån. Och du hamnade på spöstraff utanför kyrkan om du inte kom på gudstjänsten. Utan den funkar allra bäst när den är. En frivillig kommer och då är jag med tillsammans med andra och skapar en kultur, god kristen kultur, va? Som är, gör gott för samhället. Mm. Det vill jag nämna så att det gör väldigt gott för samhället när människor lever efter det som Jesus har sagt. Mm. Ja, och sen också en vädjan som jag skulle vilja rikta till de som liksom har sökt sina andliga förebilder i den här miljön. Det vill säga, det språk och den stämning som råder i den gemenskap som finns kring den här rörelsen. Hur Jesuslik är den om du skulle pröva det ärligt? Nu sitter jag nästan och pekar med hela handen in i kameran som Lars Enfron, det ska jag undvika. Men, men alltså, om vi ska tillåta oss rycka liksom bibelverser ur sitt sammanhang. Alltså det här med att sitta tillsammans med bespottar och belackar. Alltså människor som ger uttryck för väldigt mycket frustration och förakt för andra människor. Alltså den tonen och den inställningen finner inte jag någonstans i Jesus undervisning. Och om, vilket jag inte alls betvivlar att ni gör, att ni vill jobba för ett kristet land, att ni liksom brinner för att sprida evangeliet och Guds kärlek, det är någonting jättepositivt, så vill jag verkligen uppmuntra er i. Men jag tror att om ni skulle gå ut och göra det i eran vardag genom kärlekshandlingar, genom att finnas med i kyrkans arbete, genom att vara med och evangelisera och göra gott för människor som är behövande, då skulle ni uppnå den här visionen. Däremot genom att propagera för motsättningar mellan människor och liksom spela på skrämseltaktik och en ganska hård retorik, tror jag bara motverkar det syftet. Och det här vet jag att Daniel och Sven-Gunnar också har varit inne på många gånger. Så att ni får väl haka i här. Börjar du, Sven-Gunnar? Nej, men det är klart att det är så att det funkar inte att gå ut med sån hård ton som Lars gör. Det här med skrämselpropaganda då, att vi ska bli anfallna och Ryssland om vi inte vänder om och så vidare. Mm. Den typen av retorik är ju, slår ju bara tillbaka mot honom själv. Mm. Utan han, jag förstår att han är människa som vill att vi ska be. Be för Sverige och be för människor, och det är ju helt rätt. Mm. Men när han har den här grundtonen så lockar han inte bedjare fram. Människor blir snarare fundera, vad är det för människa som låter på det sättet och ska skrämmas? Utan det viktiga är att Bibeln uppmanar att vi ska be för alla människor. Vi ska älska människor och vi ska göra allt vi kan för att människor ska förstå att Jesus Kristus är den han är. Mm. Och det funkar inte att jobba på det sättet och skapa en sån bostadsatmosfär omkring sig. Jag förstår liksom inte alls den metoden. Den är väldigt kontraproduktiv idag. Och jag känner Victor nämna också, jag hade varit exakt lika skeptisk mot den. Jag har ju träffat på predikanter som hävdar att moderater kan inte vara kristna, eller att du kan inte vara en sann kristen ifall du inte är kommunist. Alltså trams. Alltså jag anser att det är precis lika mycket trams som det Lars Enarsson ägnar sig åt. Eller Svenska kyrkan i Härnösand, eller vad det är någonstans, där Svenska kyrkans Twitterkonto mer eller mindre en megafon för Vänsterpartiet som jag själv företräder. Jag tycker att det är exakt lika förkastligt som det här, eller när Andreas Nilsson i Hillsong står och liksom driver med socialdemokrater från predikostolen. Alltså, när vi tar på oss rollen att representera Gud, då kan vi inte liksom tillåta oss att gå ner på ett sånt mänskligt plan att vi börjar liksom driva våra egna agendor och hävda att de är från Gud. Jag tror att Gud finns i alla partier, inklusive Sverigedemokraterna. Där kan jag och Sven-Gunnar ha en debatt i 2 timmar, för att jag vet inte om han håller med mig där. Men jag tror att Gud finns överallt. Och om man säger något om det här, alltså, Gud finns i alla människor som tagit emot honom. Jag kan ta honom. Ja. Sen kan man ju ha lite. Jag retas lite med Sven-Gunnar också. Men ja, precis. Det kan man leva ut sina åsikter och gärningar på olika sätt. Mm. Men som kristen behöver man alltid stämma av med det man gör och det säger. Framförallt när man försvarar det man gör och säger med vad säger Bibeln, vad säger Jesus.
Liksom, det är ju det som är själva grundhållen, att man ger sig lärjungen att följa efter honom. Och då behöver man ju alltid ständigt stämma av det. Och det är ju det som är det viktiga. Mm. Och det är därför vi reagerar med artikeln som 380 skrev under. För det handlar ju om vilken syn vi har på vår medmänniska som är på flykt. Då. Det var ju det som var grundhållningen i den. Va? Mm. Och då tolkar vi Bibeln så att här handlar det om att ha ett öppet hjärta för den som är på flykt och behöver vårt hjälp och stöd. Va? Utifrån berättelsen om barmhärtige samarien till exempel. Mm. Det är ett sätt att tolka och förstå Bibeln vad Jesus har sagt. Då. Mm. Ja. Det står punkten så här, diskussion kring hur vi kan vara en profetisk röst i vårt samhälle. Och vilka fallgropar vi bör undvika när vi vill vara det. Mm. Det var Sven Gunnar som ville ha den punkten, så jag tänkte du får börja igen. Vilka fallgropar? Ja, vi har varit inne lite grann på det där. Att man ska inte ägna sig åt att utfärda liksom landsomfattande domar. Det ska man undvika väldigt försiktigt. Att liksom vara någonting som man inte riktigt kan leva upp till. Och även om man då känner att man får ett tilltal från Gud, så ska man vara väldigt noga med, framförallt när det gäller såna här stora saker då, att man verkligen prövar detta. Är det mina egna tankar? Är det mina egna funderingar? Är det här verkligen från Gud? Testade på någon människa som man är förtrogen med innan man går ut med. För att de allra flesta som får profetiska ord, det handlar ju om ett tilltal till en människa eller kanske till en mindre grupp. Mm. När man ger sig på det här nivån, det handlar om ett helt land eller framtid, då ställer man sig på samma nivå som de här gamla testamentliga profeterna som Jesaja och Jeremia. Och då får man ju tänka på vilka typ av liv levde de och vilka upplevelser och uppenbarelser hade de då. Så att jag tror man ska vara väldigt ödmjuk inför detta. Va? Mm. Och det kanske det har reagerat igen på Lars sätt att uttala sig. Att jag saknar liksom den ödmjukheten inför detta. Och de lösningar han föreslår, att det ska vara en viss partiledare som ska rädda Sverige. Det blir ju väldigt fjuttigt att tanke på att här talar vi om Messias som ska komma och Jesus Kristus som ska komma och upprätta sitt rike. Liksom, det bleknar ju, alla partiledare bleknar ju naturligtvis inför en sådan uppenbarelse att Gud själv kommer. Mm, mm. Mm. Sen en annan kontrollmekanism som Torbjörn Frey tog upp, som är en, jag vet inte om han är journalist på tidningen Dagen, men han har varit ja, och han delade ju vår artikel med en ganska lång text själv där han bland annat tog upp att människor som liksom har ambitionen att tala till en hel församling eller större grupper bör finnas förankrade i en församling så att de finns med i ett andligt sammanhang, för att annars så finns det inga kontrollmekanismer för att de kan få budskap från icke sunda andliga källor. Och han tog exemplet med att han i sin pastorsroll ibland blir uppringd av människor som har fått profetiska tilltal som det inte alls är, alltså så här, han säger att de där tilltalen kan mycket väl vara från Gud. Men ifall personen i fråga inte finns med i ett församlingssammanhang så släpper han ändå inte upp dem, på grund av att han menar att nästa gång så kan de då komma med någonting som är från dem eller från någonting annat. Mm. Och att just församlingen är, enligt Torbjörn Freys sätt att säga då, en viktig liksom kontrollmekanism för att kunna pröva profetian. Hur tänker ni kring det? Du har ju en folkkyrkotanke, så jag vet inte, ni har ju olika församlingstankar, det blir... Men om du bara tolkar frågan som du vill. Jag blev lite distraherad där, för plötsligt kom det in en hund. Ja, Pennys kulturskapsordförande, Penny. Ja, precis. Brukar dyka upp och vilja vara med. Som sitter där och tittar väldigt gulligt. Ja. Ja. Förlåt, jag försvann ja, lite. Ja. Församlingen som... Nej, men alltså, församling, du behöver alltid ha någon som kontrollerar, precis som du säger. Alltså, någon kontrollerar, och gärna någon ur församlingen, och att man som församling också kan be tillsammans och se om det här är något som är riktigt. Och sen tror jag också det här med att se, alltså ödmjukheten är jätteviktig. Men också det dubbla kärleksbudet. Alltså utgå lite ifrån vad är det egentligen här, och se Jesus i sin nästa. Jag tycker en av de tydligaste, Broder Roger från TC.
sa vid det tillfället när jag var framme vid honom, då tittade han runt i hela församlingen och sa Christ is in everybody. Mm. Och just det att han såg verkligen Kristus i alla människor oavsett vem det var. Mm. Och när jag hade lite samtal efter att han blev mördad. Och de var helt övertygade om att han såg Kristus även i den här kvinnan som dödade honom. Mm. Och att om du ser Kristus i det nästa hela tiden och får en profetia, så får man också liksom kolla lite här och tänka, men hur kopplas det här och hur skulle jag reagera? Hur skulle jag känna? Och lägga fram det lite på det sättet. Och det kan man ju inte säga att han har gjort vid det här fallet. Mm. För de som absolut inte håller med honom har ju tagit illa vid sig. Det räcker ju lite bara med att vi tre sitter här och diskuterar nu. Mm-hmm. Blir en sån del. Men just församlingen, ja, den är jätteviktig att ta med sig i det hela. Å andra sidan, Jesus gav ju profetier som gjorde att de ville korsfästa honom. Så att folk inte tar illa vid sig har svårt att se. Nej, men alltså, hur du lägger fram det. Ja. Alltså, för du kan lägga fram någonting som tar illa vid sig på olika sätt. Ja. Sen om det var för hans profetier så gjorde att han ville korsfästa honom, eller att det var att han samlade 5000 personer vid ett tillfälle. Ja. Det finns ju många anledningar till att han korsfästes. Ja, jo, absolut. Men jag skulle nog säga att alltså, du kan lägga fram en profetia på olika sätt. Du kan säga till en person på olika sätt. Du kan säga till dem på ett kärleksfullt sätt också. Mm. Och jag tror att ofta når du fram bättre då. När de själva förstår lite vad det är man har gjort fel. Och så. Mm. Yeah. Ja. Jag kan ju förtydliga så här, ju större anspråk man gör i en profetia och ju fler människor det rör, ju större kärlek måste man ju vara. Så att, ja. Det var det som Jesus kunde balansera. Va? Han kunde ju vara väldigt stolt och fullkomlig i sin kärlek till dem. Mm. Och det är det som, det måste ju lysa igenom. Mm. En profet som går ut tydligt och ska, det måste lysa igenom honom att han gör detta av kärlek och omsorg. Mm. Och att sen då landa att man ska föreslå visst politisk parti och ledning, det blir lite fjuttigt i sådana här sammanhang. Mm. Utan det får man nog överlåta till väljarna. Liksom. Mm. Utan, men han ska ju naturligtvis uppmuntra människor att be för människor i Sverige. Va? Mm. Som alla ska göra. Det bör räcka att stanna där. Ja, och definitivt be för vem man ska rösta på också. Ja. Men inte säga tydligt, det här är det partiet. Utan man be gärna inför det, inför valet, så det blir rätt. Och sen kanske komma ihåg att liksom inga sekulära politiker kommer att frälsa landet, så att säga. För att tron är någonting du lever ut i ditt vardagsliv. Alltså lärjungaskapet är ingenting som liksom landets lagstiftande församling kan påverka, så att säga. Som 18-årig medlem i Vänsterpartiet kan väl säga att Jonas Sjöstedt kommer inte att frälsa Sverige, men det kommer inte Jim Åkesson heller att göra. Nej. Och inte Ebba Busch Thor heller, som Gunnar. Men det kanske är... Nej. Så är det. Problemet med all makt är att det följer man korrumperar. Ja. Det är ju så med makten. Och därför demokratin är det bästa vi har. Då kan man byta ut människor efterhand. Den kan avslöja människor som lever fel då. För makt är en fruktansvärd kraft när man täcker den. Jag hörde någon minister här nu i regeringen som sa att då hon talade till någon, jag ska inte säga vilken minister var, men hon talade till kommunpolitiker och sa, om ni gör så här, ska jag betala ut de här pengarna till er? Och det var liksom, va? Det är hennes pengar? Liksom. Någonstans här. Någonstans börjar gå fel då. Då tänker jag, då är det kanske dags att göra någonting annat ett tag. Eller börja tänka om vilket språk man använder. Ja. Och det är väldigt viktigt att tänka på alla sådana saker. För makt är en väldigt farlig kraft. Va? Ja. Mm. Vi ska avrunda det här avsnittet av På tal om Gud. Men vi vill även passa på att göra reklam för en helt ny serie som jag och Daniel ska starta. Som riktar sig till dig som är mellan 13 och 20 år. Den kommer att heta Prästen och apologeten. Där jag och Daniel tänkte ha lite så här question and answers. Vi har surfat runt lite på nätet på sådana här bibelsajter där man kan ställa teologiska frågor och fått svar på dem. Och vår upplevelse var väl att de flesta var pingstbaserade, vilket jag personligen kanske inte har så mycket emot. Men jag tror att det finns ett utrymme att fylla där man även kan belysa
kristna och existentiella frågeställningar ur ett bredare kristet perspektiv. Mm. Så därför kommer vi att ha som en dialog då mellan, liksom, jag står i både evangelikal och pentekostal tradition. Ja. Du brukar säga att du är en konservativ lutheran med en liberal prägel, eller vad du brukar? Liberal, jag fick titeln vid ett tillfälle att jag var en liberal bibeltrogen fundamentalist. En liberal bibeltrogen fundamentalist, ja. Jag tycker jag var lite intressant, så att väldigt enkelt kan man säga att jag har rätt, du har fel. Alltså, okej. Okay. Ja, så brukar som Gunnar säga när han tröttnar på att prata och vill göra något annat. Ja, men jag ser att vi håller med varandra. Ja. Vi är överens om att vi har rätt och du har fel. Ja. Men sen finns den klassiska pingstdiskussionsstoppen också. Ja. Då ska man bara säga, jag ska be för dig. Och sen så går man därifrån. Det är ett annat effektivt sätt också. Det är att säga så här, att din meningsmotståndare och säga att du har helt rätt. Det är lite jobbigt. Jag måste ta på diskussion. Men sök upp på det, prästen, apologeten och Sven Gunnar, vi får tacka dig för att du var med idag. Får du ha det gött? Tack så mycket. Hej då, allihopa.